commenta nei video. I dagens video... Nej, den kan jag tomma. Okej, i dagens video ska vi öppna mina par drömskor. Och det är på Jordan Force. Jag kommer inte riktigt visa vilken färg det är och så. Men det är på Jordan Force och här ligger de. Så jag ska upp... Och det kanske inte jag ska visa. Det får jag skriva sen. Och jag skiter i. Jag tänker helt enkelt att vi får unboxa så jag ska hämta en tape-bit nu så vi får... Gå hem till den här. Så ja. Så nu går jag och vart det. Hämta tejpbit. Nej tejp. Nej inte tejp. Okej, så nu har vi sax. Så jag kan unboxa detta. Så det blir riktigt roligt. Unboxa detta. Så det blir nice. Okej, så nu ska vi helt enkelt unboxa detta. Det blir riktigt nice video. Så här har vi paketet. Jag vet inte riktigt hur vi ska öppna. Jag vet inte. Det är typ så man får göra. Jag vill inte klippa på itaktorna liksom. Hur ska man öppna den? Hur ska man öppna den? Så. Så här har vi mina på Jordan Forces. Okej, men här är mina på Jordan Force. Helt sprillans nya, fräscha. Så snygga alltså. Okej, så här har vi mina drömskor. Alltså, det ser sjukt. Kom så här. Så jag brukar göra en force. Så fett good times liksom. Ja, taktången blev så här lite för den åkte liksom. Från Stockholm så blev det lite så synd faktiskt. Men annars, skorna. Det är de som är liksom själva verket. Mina nu liksom. Så tänker jag, öppnar. De vet jag, jag måste fixa. Kablarna. Måste fixa den här. Nu ska jag filma lite med så här. Så här har vi mina på. Inte mina på Jordan Force. Alltså det är så. Och detta är mina drömskor. Alltså tänk så här. Tänk att ni sätter på era drömskor. Alltså, åh, de är så feta. Jordan, så. Och här. Här Jordan. Och där, ja. Ni ser ju liksom. Okej, men alltså de är så jäkla feta. Men nu ska jag sätta på mig dem. Och så får vi se hur feta de är på. Okej, nu har jag på mig dem. Så nu får jag helt enkelt se. Så här har vi dem. Nu var sneaky på Jordan. Alltså de är så feta alltså. Och förlåt för att den här videon blev jättekort och kanske inte så tråkig, men jag tänkte bara en video liksom. Pure Force. Väldigt nice. Okej, men förlåt att, vad heter det, den blev så kort.
video, men altså det så är det. Nej, videon då. Så det är liksom mina drömskor. Jag måste filma det liksom. Så det är helt äkta på Jordan. Okej, okay, men det är riktigt nice. Så det är liksom helt nice. Okej, men alltså detta är faktiskt mina drömskor. Och de är liksom i C. Så. De är liksom helt nice. Nu ser jag dem här. Nice. Okej, men man ska ju faktiskt inte hålla på och göra massa såna här grejer på den, men... Åh, det är faktiskt dåligt att göra så. Det är dåligt att göra så. Du ser, vi ser ju liksom, de kommer att gå sönder. Här, och det, då är det ju liksom rip. Men det är mina... Drömskor. Så nu ska vi ta lite snabbbilder på dem helt enkelt, så... Det är riktigt nice att mina poddrömskor, så let's go! Okej, min frambild. Nu måste jag göra frambilden till YouTube, så nu får ni också hänga med. Så, kolla! Glöm inte att prenumerera så kommer det kanske nytt sånt här till YouTube. Men alltså, detta är så här bara en snabb video. Jag vet inte annars vad jag ska filma för något. Men, ja. Nästa video, det blir... Min billigaste och dyraste outfit. Så det måste ni kolla till. För det här är det. Alltså det finns inget bättre än detta. Så kolla till det. Så ses vi i nästa video. Hejdå.